Det är en här borta också är det. Head down and there. Där kommer. They shoot me. Oh my god. Är han kvar ännu alltså? Ja, jag tror jag fick. Tossing a frag. Survive. Earn some redeployment. Ja, du är den. Ja, bra. Fan, köp ut nu. Downa, det är gasen. Här är han även. Han är nere för oss. Du ser han. Ja, pekka. Marking new safe zone. Lagen ner. Down and heal. Hey, man, there's a guy there. I'm not here. We're engaged. Tossing a frag. Take that, Malu, pal. I think one on the sun. Tossing a frag. Come here, boy. Öppet och skjut ner. Ja, han kom på mig, han kom på mig. Han kuttar han tillbaka. Då står jag helt öppet och så har jag en så syka med mig framför min näsa också. Skjut inte igen så skjuter jag då. Kom där. Har ju inget. Fler grejer på samma ställe. Ja, oh, fick jag inte. Fick jag det hacks. Det var... Nej, lag. Ja, ja, jag ser det. Jag har dem framme med mig. Och en hopp ner. Ingen skott heller. Lägg down honom. Man jävlar, jag har inget med. Jävlar så dåligt. Hur fan är jag kutt omkring med tre skatt? Vad är det här? Nej! Nej! Alltså, sitter han på ett tak eller? Nej, han kom på mig, han kom på mig bakom det här. Jaha, han satt igen på tak. Okej. Okay. Oh, snyggt! Snyggt! Jag har gjort fan det.